gården. När den var på väg att ta en bärande sida 4,5. Du frågar om jag var med någon och böjde dig fram och viskade på mig. Vill du följa med mig hem? Du kom ifrån en högre societet, från en främmande planet, men du ville därifrån. För trots dina fina kläder och allt annat dyrt du äger, är det enda liv du lever på ett lån. Så man får gå ut och ta det, om man nu vill ha det, innan timglaset har hunnits ut på sand. Så det var väl det du gjorde när du satt dig vid bordet, som jag satt mig vid och tog min högra hand. Du tittade mig i ögonen och sa att vi båda borde dra ifrån slentrian och press. För det liv vi har är allt för kort för att bara slösas bort, att vara orättvist och hårt och fullt av stress. Och jag som alltid suttit där och väntat för mig själv på någonting som aldrig kommer och som inte händer. Men problem som bara kvarstod när jag satt kvar där i min barstol och beställde in en runda till igen. Så vi ramlade ut på gatan, det var kallt som satan. Men när allting kom omkring, vad gör vi det? Ja, och människor tände tomteblås, men vi själva tände oss, och vi struntade väl i dem som fanns bredvid. Men en evighet kan bli en kort minut, och allting har ett slut, även det som knappt har börjat alls. Så efter bara någon timme så försvann du mitt i vimlet, och kvar fanns bara minnen av en chans. Du lämnade mig ensam kvar i självklar oklarhet, och jag kände ett behov av din impulsivitet. Så jag satte mig i baren där jag ännu sitter kvar och bara väntar på att få uppmärksamhet. Och trots att det var länge sedan så sitter jag där och väntar än. Det är väl lika bra att gå hem.